porte, Excel et chaîne drift. TP sur ça. En är fall. Okej. Ja, jag är halv HP. Kom med. Ja, kaffan. Ja, ej lägga som fan akkurat. Dra en uke, en uke. Två uke, inte. Ej lägga ut. Herregud. Okej, kossa har jag träffat han och kossa dräppte du han? How did I kill you? Så känner sig jag själv, kanske kör han korv. Ömna gran. Dead. Fram då. Bara skifta pistol dig. Hvor är han? Jag hade fått han i öna, jag visste inte hur du hade rätt han, det hade varit stilig. Wow. LOL. Det är så dåligt, Leif. Nej! Nu lägger jag. Han är sajt. What? Dö fire. Ja. Jag bara såg du byta ner där länge inte på så jag tänkte bara han igen. Man har 4 smokes liksom, ingen smoke i djungel. Får hålla djungeln. Lol, Gary också. Hopp det. Eller en team är död, jag är like, jag vet inte fan. Jag var egentligen död, då blev jag glad mot. Och så är det bra spel. Ja då, han hade av det här. Of course. Fittne horobok. Virkelig. Jeg kan ta bomba altså. Det var ikke den jeg brød med, men jeg skulle liksom plukke opp både Akron og... Det var ikke god mave, så ble du truffet rett gjennom døren. Pang. Ta til sete. Han er minus 80. Det var ikke han. Siste minus 80. Lol. Du fikk den da. Jeg flashet mot han da. Rett før du kom ned, tror jeg. Åh! Vaktvann! Hva skjedde i smoken i setet tok igjen? En vindu, en dør. Begge to fokuserer på min. Jeg kjenner ikke hva som skjer. En tegner på B. 59, ja.